lite snabbt för att kolla på det. Vi har kollat på hur man fyller på gas själv. Enkelt sätt. Inuti vintergasen. Vad som skiljer den typen åt då, vilket är ja, ett papper då. Fyll på termacells då. Gaspatroner. Och så ta hål på en tub på enkelt sätt. Och jag länkar allt i kommentarerna. Och nu är det helt annat som ni nog aldrig har sett. Vi börjar gå igenom lite hur det är uppbyggt då. Så det är en gastub då. Och på den är den här fyllnadsadaptern som jag använde i min förra video. Jag länkar den här för då får ni se hur den funkar och vad jag köpt den då. Sen adaptern som vi ska tillverka med relativt enkla medel. Nu kör vi! Ska jag ta på en tom gaspatron. Och det har jag sitter i min termacell just nu. Så jag rattar ur den. Och så ur med tryckventilen. Och så backventilen sitter kvar där i. Och nu borrar jag mig in via baksidan då. Spelar inte så roll hur stor borren är. Jag vill bara ha ett hål liksom. I mitten. Och sen på med en stegborre då. För jag vill ha upp hålet ganska mycket. Kommer få se varför sen. Där. Och så backventil där. Och så blåser rent. Biltemas epoxylim. 30 spänn eller sånt där. Så sätter jag fast patronen. Och så ur med allt lim. Båda tuberna, tum dem helt. Och för att förstå allting och få ut det mesta av det rekommenderar jag att kolla på de tre tidigare filmerna i samma serie. Då. Hittas i kommentarerna. Blanda det sen riktigt ordentligt. Annars kan det få svårt att härda sen. Och nu tippar jag i det där bara. Fyller i patronen då. Allt lim skjutsar jag ner. Och det kommer bli något mellanrum på någon centimeter kvar. Och nu rycker jag ur backventilen då innan det har härdat alldeles för mycket så den inte limmas fast. Där. Så får det här härda på sig lite. Och så tar jag en vanlig gastub nu som jag inte behöver längre. Tummer den helt då. Och sen tar hål på den då. För jag ska ju borra i den här sen då. Och så har jag en hålsåg då. Flyttar jag in centrumborren i den. Och den här passar ju väldigt bra på gastuben. Så nu tar jag den gängen är högst upp på gastuben. De ska jag använda då. Och så får jag klippa ner den lite. För den ska få plats i själva patronen. Så där är jag. Nu börjar det likna något. Lite mer lim. Nu är annat märke men det kvittar epoxy det här med då. Kommer jag härda ihop med andra så. Så följer jag resterande centimeter nu då. Så att den är full ända upp då. Nu trycker jag i min lilla tryckventil där från gastuben då. Och det är inte själva ventilen jag ska använda utan det är bara gängerna. Så får det härda. Och här vill jag inte skada för jag tänker trycka i backventilen där igen. Jag börjar borra där då. Får vi se om det kommer funka eller inte. Spännande i alla fall. Det är lätt att borra i alla fall. Nästan, jag kommer nästan igenom. Så. Blir det härifrån då. Nu börjar jag ju att borra igenom backventilen, den som normalt sitter högst upp på gastuben. Helt otroligt, prickar rätt. Nu är det hål rakt igenom här. Jag kommer gasen. Jag kommer blåsa rent den här med tryckluft för jag vill ju inte ha in skräp i myggmaskinen då. Jag ska inte prata när jag kör den här kanske men. Jag sköljde vatten igenom den först. Backventil.
och ett rör. Då så, ska vi se om det funkar då. Det här är ju ingen jag har sett på YouTube eller något. Jag har aldrig sett att någon har kopplat på en gasdub på den här bärbara modellen då. Så vi får väl se om det funkar. Jag tycker att det borde göra det. Och vi kan börja med tuben då. Och vrider jag på den här nu så ska det ju inte komma någon gas då. Backventil där. Och så ska det ju vara tätt här. Det är ju bara gängorna som tätt där. Ja, helt tätt. Hit med den här. Det är inte så många gängvar på den eller? Ja, det här är riktigt spännande. Och där har vi gasen. Och nu är den tänd. Åh, herregud, det funkade. Det var riktigt roligt faktiskt. Fantastiskt. Nu kan jag även använda den här på gastuben bara. Väldigt, jag skulle säga ganska enkelt att göra den här. Så jag har lite tur då när jag borrade att jag träffade mitt i och så. Men ja, nej, men det är riktigt bra. Den här har ju blivit väldigt mycket förbättrad nu då. Jag kan köra den på en gastub och så har jag återfyllbara. Så gaskostnaden är ju så gott som borta nästan. Och vill man dra ner utgifterna ännu mer på den här då, så finns ju de här mattorna då. Som jag har köpt på eBay då. Finns säkert på Amazon också. Jag letar på dem och länkar i kommentarerna. Men då är det dubbla mattor du får köra i. De har ju halva storleken och jag tycker de inte räcker lika länge. Så det var ju riktigt roligt att det gick att få att fungera. Och ändå ganska lätt och billig lösning. Ska vi kolla vad den väger på skoj. 46 gram. Och en full tub då. 28 gram då. Men då kan man göra den här när man slår läger. För att spara på de här då behöver man inte ha så många såna här med sig. Då räcker de här just till vandringarna då. Och sen när man slår läger då tar man fram vanliga tuben då. Som man har till köket.